Välkommen till den här kursen som handlar om Afrikas historia. Det här är första delen då jag ska introducera Afrikas historia. Det kommer följa flera andra delar på den här. Varför ska man läsa Afrikas historia för? Ja, alltså i västerländsk europeisk historieskrivning och historieböcker så har Afrika lite rollen av det som brukar kallas för den mörka kontinenten. Den som man inte vet någonting om. Och det kanske var fullt förståeligt för 100 år sedan, kanske till och med för 50 år sedan. Men idag tycker jag att det är ganska svårt att försvara att Afrika har så lite utrymme som det fortfarande har i historieböcker och i media. Det här är ett intressant exempel på det. En tidningsartikel från tidigt 2013 med en reporter som uppmärksammar just att världens största krig inte tas upp i media i stort sett. Och vilket var då världens största pågående krig? Ja, det var det kriget i Kongo. Alltså Afrika. Och det här är lite symptomatiskt att Afrika är liksom i skymundan. Får nästan aldrig komma fram. När det väl får komma fram så är det oftast någon slags offerroll. Ja, det är krig och det är elände. Och, ja, vad kan vi göra för att hjälpa dem? Och så. Och en tanke med den här kursen är lite förstås att vända på detta. Att visa att Afrika har en historia. Jag kommer ihåg när jag läste historia i gymnasiet och Afrika förekom i läroboken vid två tillfällen. Det ena var människans ursprung. Det andra var imperialismen. Så ja, som elev fick jag ju lite intrycket att ja, Afrika hade ingen historia. Det där är ju naturligtvis inte sant. Afrika har en lång, väldigt komplex och rik historia. Och det här är ett försök från mitt håll att belysa det lite mer. Och därmed också kanske komma ifrån den här offerrollen. Att Afrika alltid blir någon slags måltavla för ja, västvärlden i historien. Naturligtvis måste jag göra avgränsningar. Det är omöjligt för mig att ta upp hela Afrikas historia, alla delar av Afrika på någon slags likvärdigt sätt och göra olika delar rättvisa. Utan det här är snarast en översikt i stora drag. Och bör kanske ses som en slags allmän orientering och bakgrund för att man ska kunna gå vidare. Jag hoppas naturligtvis att man ska få en liksom allmän förståelse för Afrikas situation i världen historiskt sett utifrån det här. Men det är svårt, för att inte säga omöjligt, för mig att gå in i allt för mycket i detalj. Naturligtvis så kommer jag att ta exempel så för att konkretisera, och då är det viktigt att du är medveten om att det blir mitt urval, de exempel som jag känner till, som jag kan, som jag lyfter fram. Det betyder inte att det är de enda, utan går man in och börjar titta på enskilda områdens historia i Afrika kan man hitta hur mycket som helst. Och där skiljer sig förstås inte Afrika från någon annan kontinent egentligen. Så är det med historia. Det finns jättemycket som har hänt och någon gör ett urval av vad den personen tycker är intressant att presentera. Jag tycker att det är viktigt att säga någonting om Afrika i historieskrivningen. Jag var inne på det alldeles nyss, men jag tänker lyfta fram två begrepp som är bra att känna till, eller två perspektiv. Den lite traditionella bilden av Afrika, västerländsk historia, den kan man säga det är ifrån ett eller flera eurocentriska perspektiv. Det betyder alltså att man har Europa i centrum, eurocentriskt. Och det klassiska eurocentriska perspektivet som var 1800-talet, början av 1900-talet, sådär. Det är, ja, kan man sammanfatta med den här bilden. Afrika som ett slags objekt, ett erövringsområde för den vite mannen som kommer och härskar och
i det här perspektivet så ligger på något sätt att i Afrika där finns ingen historia, utan historia det är någonting som de vita människorna kommer med, och i Afrika finns ingen civilisation, utan det är någonting som Afrika får från andra folk. I modernare tid så kan man nog fortfarande prata om eurocentriska perspektiv. Det här är ganska övergivet av de flesta, den här otroliga betoningen av att Europa skulle vara så överlägset och så. Men även om man tar bort det så blir det ofta lite tomt, för det är inte så många som känner till särskilt mycket om Afrikas historia. Och då blir snarare bilden av Afrika, det här med Afrika som ett offer, just framförallt för Europa kanske. Och det blir också problematiskt därför att, ja, återigen så blir det att man tittar enbart på Afrika i förhållande till Europa på något sätt. Emot det här så finns då de afrocentriska perspektiven. Afrocentriskt, alltså Afrika i centrum. Och det här är någonting som har vuxit fram under 1900-talet. Det började egentligen i USA och har sedan i samband med att de afrikanska områdena blev självständiga stater så har det här höjts upp väldigt mycket också. Och då kan man prata om då det afrocentriska perspektivet. Vi sätter Afrika i centrum och tittar på världen utifrån det. Och då kan det hela få lite, ja, lite förändringar. Och det afrocentriska perspektivet är intressant därför att det just gör afrikaner till subjekt, till människor som faktiskt inte bara var offer som tog emot av europeer, utan som faktiskt agerade själva och agerar själva. Och det är den stora, stora vinsten med det afrocentriska perspektivet. Att få in det. Och hur förhåller jag mig till de här då i mina presentationer? Ja, alltså jag tror ju att det är farligt att fastna för mycket i något enda perspektiv. Det klassiska eurocentriska perspektivet är jättekonstigt tycker jag. Och det har inget stöd i modern forskning. Jag tycker att det moderna eurocentriska perspektivet med Afrika som ett offer också är jättekonstigt. Det afrocentriska perspektivet är ett bra motperspektiv, men det gäller även här att vara lite försiktig, för ibland vissa afrocentriska författare tar liksom i överkant så att det blir att allting har kommit från Afrika och så, och då blir det också konstigt. Jag tror att det är bra att försöka balansera de här lite emot varandra, att lyfta fram afrikaner och afrikanska stater så att de visar att de faktiskt funnits och finns i historien och i världen, att de spelar en roll, och vad de har valt att göra och valt att inte göra spelar roll. Samtidigt som jag inte tänker förneka att naturligtvis har Europa påverkat Afrika väldigt mycket. Imperialismen och den atlantiska slavhandeln kommer att spela en stor roll i de här presentationerna. Så självklart kommer det att komma med. Nu tänkte jag gå över lite till att prata om de geografiska förutsättningarna för Afrika. När man ska fundera över ett områdes historia så är det rätt bra att ha lite koll på geografin. Dels för att det blir lättare att veta vad vi pratar om, men också för att geografin är en faktor som spelar roll för oss människor. Var går det att bo någonstans? Var är det enkelt att bo och vad finns det för resurser, spelar väldigt stor roll både historiskt och i nutiden. Om vi tar en titt på Afrika, det är en jättestor kontinent, och ofta brukar man dela in Afrika i regioner, och det kan vara bra att ha lite koll på då, att vi dels kan vi tala om Nordafrika. Ibland, eller ganska ofta till och med, så brukar man skilja ut Nordafrika. Det är mer liksom arabiskt än afrikanskt, går det att hävda i alla fall i nutiden. Och det finns poänger med det. Jag tänker dock inte utesluta Nordafrika här, utan jag har med dem. För jag tycker att det finns en poäng i att se hur de olika delarna av Afrika har samverkat med varandra. Sen har vi Västafrika.
Centralafrika. Södra Afrika ska jag försöka säga om den södra delen av Afrika och inte då Sydafrika. Och det är för att idag finns det ju ett land som heter Sydafrika, eller Sydafrikanska republiken. Och jag ska försöka hålla isär det så att det inte blir rörigt vad det är jag pratar om. Södra Afrika är ja, området, den södra delen av Afrika, och Sydafrika är staten Sydafrika. Förhoppningsvis kan jag hålla isär det där. Och sen har vi då Östafrika. Det kan vara bra också att känna till några andra regioner som omnämns historiskt och geografiskt och så. Den västra delen av Nordafrika brukar ofta kallas för Maghreb. Det är de moderna staterna Algeriet, Tunisien och Marocko som brukar räknas till Maghreb. Sen har vi ett område i ungefär i mitten av Afrika här, ljusgröna området, savannområde med ett antal viktiga floder och Tchadsjön och så, som brukar kallas för Sudan. Och det är också lite förvirrande för det finns idag en stat i Afrika som heter Sudan som ligger i östra delen av det geografiska området Sudan. Så det här är lite förvirrande, men det är bra att hålla isär. Alltså det finns ett geografiskt område Sudan och det finns en modern stat som heter Sudan och det är två olika saker. Jag kommer överlag att prata om det geografiska området Sudan och inte staten. I östra Afrika så skiljer man ibland ut det område som kallas för Afrikas horn. Och det är förstås den här spetsen på Afrika och med några omgivande områden. Motsvarar de moderna staterna Somalia, Etiopien, Eritrea och Djibouti. Och sen är det bra att känna till den stora ön, Afrikas största ö, Madagaskar, som ligger här då utanför Afrikas östkust. Så några hållpunkter som är bra att ha med. När vi går vidare och tittar på Afrikas geografi så tänker jag nu jämföra med Europa. Och det är medvetet, jag tänker mig att du som följer det här har förmodligen bäst koll på Europa och Europas historia, och jag kommer att använda Europa som en jämförelsepunkt helt enkelt. Och då tycker jag att det här är intressant att titta på med hur många miljoner människor som bor, hur stor kust och hur stor yta det är. Och det är bra att lägga märke till här, alltså att jämför vi Europa och Afrika så är Afrika ungefär 3 gånger större till ytan än Europa. Men de har inte lika lång kuststräcka som Europa. Europa är mycket mer kringelikrokigt liksom, än vad Afrika är. Afrika är mer massivt. Och tittar vi på befolkningen då. Afrika är 3 gånger större än Europa. Men har alltså, ja, de har totalt sett större befolkning, men inte så mycket större befolkning som, ja, 3 gånger större. Utan det är bra mycket mindre än så. Så ska man sammanfatta de här sakerna kan man säga att Afrika har alltså en stor yta, men förhållandevis lite kuststräckor. Och förhållandevis relativt få människor som bor i Afrika. Det är relativt glesbefolkat. Med vissa undantag. Går man in på olika regioner så skiljer det här sig åt. Det folkrikaste området i Afrika idag det är Nigeria. Egypten har också väldigt mycket folk. Och det är lite typiskt att det här är de historiska områden där det ofta har hänt väldigt mycket. Ja, varför pratar vi om detta för då? Vad har det för relevans för historien? Ja, jag tänker mig att här kan finnas ett antal möjliga förklaringar och faktorer som ja, kan säga en del om Afrikas historiska utveckling. Det här med kuststräckorna, att Afrika har relativt lite kust,
Det är någonting som man kan koppla till en amerikansk, han är väl antropolog från början tror jag, men han jobbar ofta med historia, som heter Jared Diamond, som är ganska känd och har fått ganska mycket inflytande. Han tar upp det här just att kuststräckor har betydelse för handel. Nu gör han det i ett annat sammanhang, jämför Europa och Kina, och diskuterar då att Europas relativt långa kust gör att det har blivit mer utrymme för handel i Europa, lättare att handla, för i forna tider färdades man gärna längs med kusterna. Och stämmer det här, då är det någonting som är relevant för Afrika också. Eftersom Afrika är då väldigt stort men har förhållandevis lite kust, okej, då kanske det har varit svårare att utveckla handel i Afrika jämfört med Europa. Vilket då kan förklara att det är långsammare utveckling, för med handel så brukar utveckling gå fort, fler människor som reser runt och utbyter idéer och sånt. Jag är inte 100% säker på att det här håller, därför att tittar man på Afrika så är det ofta mycket handel längs floder och handel i inlandet och så i längs olika landsträckor, så det betyder i alla fall inte att Afrika inte hade någon handel. Men det kan vara en faktor som spelar roll. En annan sak som är viktig att ta upp, det är att i Afrika finns det ett antal rätt allvarliga tropiska sjukdomar där den historiskt sett och även i nutiden absolut värsta är malaria. Malariamygga. Men det finns också en annan som är, åtminstone historiskt sett, är väldigt problematisk, är sömnsjukan som sprids med tsetseflugor. Och ja, varför är de här historiskt viktiga då? Jo, de hämmar, de begränsar alltså jordbruk, boskapsskötsel och folkökning. Den viktigaste faktorn för att öka befolkningen i ett område brukar vara jordbruket, matproduktionen. Och malaria, ja, dels så dödar ju malaria människor. Blir man sjuk i malaria så är det i längden dödligt. Men det är också så att var trivs malariamyggor? Jo, i sumpmarker. Hur uppstår sumpmarker? Jo, där är stillastående vatten. Och håller man på att bruka jorden och försöker konstbevattna och så, då blir det ofta stillastående vatten. Och det här är ett stort historiskt problem, det är fortfarande ett problem i nutiden, alltså att håller man på och omvandlar marken i Afrika för att kunna bruka den bättre, då kommer liksom malariamyggor och frodas där. I nutiden så har vi lite bättre förutsättningar att faktiskt få bort de här malariamyggorna, men historiskt sett fanns inte det, och det här innebär alltså att håller man på att utveckla mycket jordbruk, då är risken stor att då får man mycket malaria och människor dör av det. Vilket gör att det kanske slår ut då folkökningen som man får från jordbruket. Här har man just en förklaring till att det är förhållandevis få människor i Afrika jämfört med dess storlek. Sömnsjukan är väldigt farlig för större boskap, kor, hästar och så. Så i de områden där tsetseflugor trivs, framförallt i Centralafrika, där är det då historiskt sett i stort sett omöjligt att ha någon större boskap. Man får hålla sig med smådjur, till exempel. Vilket också begränsar hur mycket arbetskraft man har. Man kan inte använda oxar i jordbruket eller hästar eller så. Utan det är människans egen muskelkraft som får användas. Historiskt sett så finns det också anpassningar till det här. Den som jag känner till, det är den genetiska, det är väl en mutation tror jag, som kallas för sickelceller. Det här är en mutation som finns hos en relativt stor del av Afrikas befolkning. Ungefär en tredjedel av Afrikas befolkning söder om Sahara har sickelcellsgenen. Den här ger inte immunitet utan snarare resistans, alltså motståndskraft mot malaria. Så har man sickelcellsgenen, har sickelceller. Det är alltså blodcellerna som har en annan form, och det gör att de här malariaparasiterna inte kan fästa sig på dem, och därmed så får man malaria så är det inte dödligt utan man klarar sig.
Och det är bra. Problemet är att sickelcellsgenerna, de är lite farliga, för får man två stycken sådana här sickelcellsgener, en från sin mamma och en från sin pappa, då är det jättefarligt och då blir man jättesjuk och dör tidigt. Så även den här liksom genetiska anpassningen som finns i en relativt stor del av Afrikas befolkning, även den fungerar då befolkningsbegränsande. Så allt det här sammantaget kan förklara varför det är relativt få människor i Afrika historiskt sett och än idag. Det bör påpekas att idag i nutiden så kan mycket av det här motverkas. Framförallt spridningen av malaria och sömnsjuka skulle kunna gå att motverka. Och det finns mycket prat inom ekonomisektorer och utvecklingsarbete inom FN och så om att Afrika är liksom det stora matförrådet på något sätt på jorden, där vi har massor av jordbruksmark som skulle kunna användas om man lägger resurserna på att utveckla dem. Och det gör att man ofta just pratar om Afrika som någon slags stort matförråd för mänskligheten i nutiden. Men det ska man vara medveten om, att det är någonting som har möjliggjort genom att vi i nutiden har utvecklat teknik för att kunna få bort malariamyggor, och så kostar pengar förstås. Så man kan utveckla botemedel mot malaria kanske och så. Och det är en möjlighet för framtiden. Men historiskt sett så fanns inte de här möjligheterna, utan historiskt sett så är det här begränsningar som människorna i Afrika måste förhålla sig till. Man kan också fundera på en annan historiker, William McNeill. Han lyfter fram Afrika som ett exempel på där människan faktiskt har levt i någon slags ekologisk balans. Det här är någonting som brukar diskuteras liksom i miljöfrågor och så nu för tiden. Att vi människor liksom, vi förstör för mycket av naturen och miljön och så. Och då skulle det här kunna vara ett just historiskt exempel på hur det fungerade när människor levde i ekologisk balans med naturen och inte blev så pass många så att vi började förstöra marken. Men då ser man ju också vad det innebär. Det innebär en ganska kraftig befolkningsbegränsning, att människor liksom dog i malaria och sånt. Så ja, det är ju inte helt oproblematiskt kanske. Avslutningsvis i den här presentationen så ska jag ta upp det här då som är viktigt att känna till, att Afrika så vitt vi vet är människans ursprung. Och med människan här menar jag då den moderna människan, Homo sapiens sapiens, människor som anatomiskt sett är som vi människor idag, uppkom i Afrika för ungefär 200 000 år sedan. Och nu för bara så där några år sedan så sa man att det här var i östra Afrika, ungefär nuvarande Kenya, Etiopien där någonstans. Det är lite omstritt nu, det finns en del tecken på att det kan ha varit längre söderut då, södra delen av Afrika, som det snarare var de tidigaste moderna människorna. På den här kartan kan vi se lite hur de då ska ha rört sig genom Afrika, och människorna då flyttar ifrån Afrika över till Asien för ungefär 90 000 år sedan och sprider sig därifrån över resten av världen. Men det är Afrika som är människans vagga. Här tänker jag stoppa den här presentationen. Nästa gång ska vi börja titta lite på de forntida afrikanska civilisationerna.